Ja, då kör vi igång presskonferensen efter matchen mellan IK Frej och Jönköping Södra. Matchen slutar 1-3. Andreas, vill du börja? Vi har Pablo och Andreas här. Andreas börjar kommentera matchen. Hur ser du på matchen? Ja, märklig matchstart för oss. Jag tror inte vi rör bollen på första 5 minuterna. Eller till och med på åka på ett baklängesmål. Sen kommer vi inte åt Frej i pressen. Bollskickligt lag. Snabb plan och vi är lite smala där. Så att, ja, för oss 0-0 i halvtid är ganska okej. Vi har en andra halvlek där jag tycker vi kommer lite bättre upp i press. Jag tycker att vi spelar bollen oftare framåt när vi vinner den. Sen är det lite turliga, även om Olof touchar den. 2-0 målet kommer så känns det ganska tryggt. Och sen, men så blir det en straff och då är det game on igen. Så att, jag tycker ändå vi hanterar det slutet på matchen ganska bra. Så att, med tidiga mål där så fick vi en ganska passande matchbild för oss. Samma resultat som sist mot Syrianska, 3-1. Ja, men då var vi ganska överlägsna. Det här var väl mer en väldigt jämn match där vi var effektiva, får jag säga. Tack, Pablo. Dina kommentarer? Jag kan hålla med. Ja, lägg den. Det går bra. Det går bra. Men jag kan hålla med till vissa punkter här. Jag tycker vi gör en första halvlek där vi har mycket boll och får matchen lite dit vi vill. Utan att riktigt skapa så mycket tyvärr. Jag tycker som att vi kan spela den här possession-fotbollen, men det måste leda till någonting. Mm. Och i första halvlek leder det inte till så mycket. Och i andra så, som Andreas är inne på, de kommer upp i en annan press. De får de här, det är tveksamma domslut som gör så att de får de här hörnerna. Och ja, lite turligt att de leder, men samtidigt så känns vi inte riktigt farliga förrän vi blir lite desperata. Mm. Och då börjar vi slå in lite bollar, vi får en straff där och så lever matchen igen. Men det är lite för lite bollar in i boxen. Alltså målen görs in i boxen och vi kommer inte till tillräckligt många chanser idag. Jag har inte räknat statistiken med hörner eller skott på mål, men det vann väl ni ganska överlägset, tror jag, Andreas. Både hörner och skott på mål, precis som du säger, Pablo. Ni kommer inte till skott på det vis. Ni fastnade där på deras backlinje. Ja, absolut. Men sen så här, skott på mål. Om de i första halvlek har 6, 7, 8 skott så kommer de från 25-30 meter. Ja. Så det borde inte vara någon större fara egentligen. Ja. Men absolut, vi borde komma till fler avslut. Mm. Några frågor här från pressen? Domaren idag kom från Norge. Vad tycker du om det? Jag har förstått att det är något utbyte. Vi hade någon från Island förra året. Så jag sa till grabbarna att ni får faktiskt känna av nivån. Jag vet inte vad som händer. Ja, det var väl lite si och så emellanåt kanske då, men ändå skötte han sig rätt bra. Förra året hade vi en finsk domare också, vet jag, som dömde, så det är väl något utbyte precis. Några mer frågor som du har? Nej. Nästa match, Andreas, vad blir det för er? Ja, jag vill ha ett gäng borta matcher, men först har vi cupmatchen. Jag ska försöka, just det. Vi ska ner till Lund och försöka hålla vår goda form, får jag säga. Pablo, vi ska upp till Sandviken. Sandviken, ja. 18:30 på onsdag. Yes. Ja, vi börjar där. Lycka till, grabbar, bägge två. Tack. Tack för idag.